Hej! Är du också på väg någonstans? Hej! Ja, jag väntar på mitt flyg till Göteborg. Kul! Jag ska till Stockholm. Har du lång väntetid? Jag har en 4 timmars mellanlandning här. Oj, det är ganska länge. Vad brukar du göra då? Jag brukar läsa eller titta på folk. Och du? Jag gillar att prata med nya människor. Som nu. Det är trevligt. Är du svensk? Ja, jag är från Malmö. Men jag jobbar i Uppsala. Vad intressant. Jag är från Borås. Reser du ofta med flyg? Nej, inte så ofta. Mest ibland när jag ska hälsa på släkt. Du då? Flyger du mycket? Ganska ofta, eftersom jag har familj i olika städer. Ja, det måste vara jobbigt. Har du något resetips? Ta alltid med en vattenflaska och lite snacks. Bra tips! Vad gillar du mest med att resa? Att träffa nya människor och se nya platser. Jag tycker också om att upptäcka nya kaféer. Har du något favoritresemål i Sverige? Jag älskar Stockholm på sommaren. Det är så vackert. Ja, och Skansen är roligt för både vuxna och barn. Visst. Känner du till att Skansen är ett friluftsmuseum? Ja, det är faktiskt världens äldsta av sitt slag. Ja, jag lärde mig det förra året när jag var där. Kul! Brukar du resa ensam eller med någon? Vanligtvis själv, men ibland tillsammans med en väninna. Jag reser gärna själv också. Det känns fritt. Ja, men ibland kan det bli lite ensamt på flygplatsen. Så sant. Då är det tur att man kan träffa nya vänner. Precis. Tiden går faktiskt fort när man pratar så här. Verkligen. Snart är det dags att gå till gaten. Det ser ut som mitt flyg snart går. Ha en trevlig resa. Tack detsamma. Hoppas vi ses igen någon gång. Vad tänker du på, Erik? Du ser fundersam ut. Jag har fått ett jobberbjudande från Göteborg. Oj, det låter spännande. Vad är det för jobb? Det är som tekniker på ett företag som heter Nordel. Vill du arbeta där? Jag vet inte. Det är långt bort från Uppsala. Det är sant. Men Göteborg är en fin stad. Ja, och jag gillar havet där. Kommer jobbet med bra villkor? Ja, lönen är helt okej och det är fasta arbetstider. Det är viktigt. Får du hjälp med boende? De skulle hjälpa mig att hitta bostad. Det låter bra. När måste du svara? Ja, jag har 5 dagar på mig att bestämma mig. Vad tvekar du mest över? Att lämna vänner och familj här. Det förstår jag. Men det är bara 5 timmar med tåg. Ja, och det finns nattåg också. Sverige har bra tågförbindelser mellan städer. Sant. Men tänk om jag blir ensam där?
Du är ju social, Erik. Du lär ju snabbt känna nya människor. Det hoppas jag. Göteborg har ju många studenter. Det finns många aktiviteter och föreningar där. Jag skulle kunna börja med någon sport igen. Bra idé! Sport är ju också ett sätt att få vänner. Men tänk om jobbet inte är rätt för mig. Du kan alltid söka nytt jobb om det inte känns bra. Att våga prova nya saker är också att växa. Kanske har du rätt. Jag kan alltid komma hem på besök. Vi kommer alltid finnas här för dig. Tack, mamma. Det känns tryggt att höra. Vill du prata mer om det över en kopp te? Ja, gärna. Det hjälper att prata med dig. Hej Erik! Det var min första natt i fjällstuga igår. Hej Anna! Oj, hur kändes det? Var du nervös? Jag är lite nervös, men mestadels nyfiken och glad. Hade du en fin utsikt från sovrummet? Ja, fönstret visade fjällen och massor av snö. Det var så fridfullt där inne. Var det kallt på natten? Jag har hört att det kan vara kyligt. Ja, det var faktiskt rätt kallt. Jag sov med 2 filtar och ullstrumpor. Bra att du tog varma kläder. Låg du i en våningssäng? Ja, jag hade en överbädd. Det knakade lite ibland. Det hör nog till äventyret. Träffade du andra vandrare? Ja, faktiskt. Ett par från Stockholm och en familj från Umeå. Vi åt middag tillsammans vid långbordet. Vad mysigt! Lagade ni maten på vedspis? Ja, det gjorde vi. Maten smakade gott efter vandringen. Finns det alltid stugvärdar på fjällstugor? Inte alltid, men vår stuga hade en snäll stugvärd. Han berättade om gamla fjälltraditioner. Det låter spännande. Vad lärde du dig? Jag lärde mig att samer har använt fjällstugor länge. De flyttade renar och använde stugorna för skydd. Intressant. Fanns det el i stugan? Nej, bara stearinljus och ficklampor. Ja, det är charmigt. Han får koppla av från mobilen. Ja, jag glömde nästan tiden. Vi berättade historier om fjället innan vi somnade. Jag minns när jag sov i fjällstuga för första gången. Jag hörde vinden vina utanför, men inne var det varmt. Ja, jag hörde också vinden. Det kändes tryggt där inne. Nästa gång vill jag stanna fler nätter. Det tycker jag. Fjällen bjuder alltid på nya upplevelser. Tack för tipsen, Erik. Jag vill gärna göra det igen. Du är alltid välkommen med på nästa fjällturarna. Hej Johan. Har du tänkt på att odla grönsaker hemma? Hej Anna. Nej, faktiskt inte. Är det svårt att börja? Nej, det är ganska lätt. Man behöver bara lite jord och frön.
Vilka grönsaker kan jag odla här i Uppsala? Morötter, sallad och potatis växer bra här. Tomater också, men de gillar värme. Ja, jag gillar tomater. Behöver de mycket sol? Ja, de trivs bäst i solen. Hur ofta ska man vattna en grönsaksträdgård? Ungefär varje dag. Särskilt på sommaren. Det låter jobbigt, men roligt också. Absolut. Det är avkopplande att arbeta i trädgården. Tar det lång tid innan man kan skörda? Det beror på grönsaken. Sallad växer ju snabbt. Morötter tar några månader. Men det är värt det. Får man mycket grönsaker eller bara lite? Man får lagom mycket. Perfekt för en familj. Blir det billigare än att köpa i affären? Ja, och så slipper du bekämpningsmedel. Det är bra. Jag vill ha rena, färska grönsaker. Visste du att många svenskar odlar själva? Det är populärt, speciellt bland äldre. Det känns hemtrevligt. Kan barn hjälpa till också? Ja, de kan ju plantera frön och plocka grönsaker. Vad behöver jag för att börja idag? Du behöver jord, krukor och några frön. Du kan till exempel börja med att odla några kryddor på balkongen. Koriander och basilika gillar jag mycket. De växer bra i små lådor på altanen. Kan man odla under vintern också? Det är svårare här, men vissa örter funkar inomhus. Det låter spännande. Ska vi prova tillsammans? Absolut, det vore kul. Vi kan börja i helgen. Det känns spännande att göra vår första resa med husbilen. Ja, pappa. Jag har längtat efter det här äventyret. Minns du vad vi packade ner innan vi åkte? Vi packade mat, kläder och mina favoritböcker. Du glömde nästan att ta med ficklampan. Ja, tur att du kom ihåg den, Lisa. Vart ska vi köra först, tycker du? Jag tänkte vi börjar i Småland och ser glasbruket. Vad spännande! Jag vill se hur man blåser glas. Sverige har många kända glasbruk. Många ligger i Småland. Kan vi stanna vid en sjö och bada också? Självklart. Vi parkerar vid en fin sjö ikväll. Det ska bli kul att laga mat i husbilen. Ja, det är som ett litet kök på hjul. Hur fungerar duschen här inne egentligen? Man måste spara på vattnet, så håll duschen kort. På campingplatser kan vi fylla på vatten. Kan vi ha picknick framför husbilen då? Ja, vi tar ut bordet och sitter i solen. Jag hoppas på fint väder hela veckan. Jag kollade vädret. Det ser soligt ut i Kalmar. Vad är det bästa med att resa med husbil? Man är fri. Vi kan stanna där vi vill och sova var som helst. Det låter mysigt.
Får man tända en lägereld? Ibland, men bara där det är tillåtet. Vi kan fråga på plats. Jag vill sitta ute på kvällen och titta på stjärnor. Vi tar med filtar och kakao. Det blir perfekt. Har du gjort en husbilsresa förut? När jag var liten reste vi till Dalarna med husbil. Vi vandrade, fiskade och plockade blåbär. Jag vill också plocka bär. Kanske hittar vi kantareller. Ja, om vi har tur. Sverige är ju känt för sin allemansrätt. Vad betyder allemansrätt? Det betyder att alla får vara i naturen. Men man ska vara rädd om den. Hej Elin! Hur var din tågresa i natt? Hej Oskar. Det var faktiskt väldigt spännande. Var det bekvämt i kupén? Ja, mycket. Min sovplats var mjuk och ren. Ja, jag delade kupé med 2 andra resenärer. Kände du dem innan? Nej, vi träffades på tåget. En av dem var från Göteborg, den andra från Malmö. Var de trevliga? Ja, vi pratade hela kvällen och skrattade mycket. Hade du svårt att somna? Lite i början, men tågets rörelse gjorde mig sömnig. Vad åt du till middag? Jag köpte köttbullar i restaurangvagnen. Där fanns också kaffe och kanelsnäcka. Låter gott. Fanns det wifi på tåget? Ja, men det var långsamt ibland. Såg du något fint ut genom fönstret? Ja, vi passerade många små städer och skogar. Stjärnorna var väldigt klara över Småland. Var det läskigt på natten? Nej, det var snarare mysigt och lugnt. Det kändes som ett litet rullande hotell. Visste du att nattåg är populära i Sverige? Verkligen. Jag förstår varför nu. Jag har hört man kan resa till Narvik med nattåg. Ja, det vill jag prova nästa gång. Landet ser så vackert ut från tåget. Var slutade din resa? I Stockholm central. Där mötte min syster mig. Skönt att höra. Kommer du åka nattåg igen? Absolut. Det är ett äventyr på räls. Vill du åka med nästa gång? Gärna. Det vore roligt med sällskap. Grattis till ditt första eget kök, Emma. Tack, pappa. Jag är så glad för min nya lägenhet. Ja. Jag ser att du har köpt en diskmaskin. Ja, jag tröttnade på att diska för hand varje dag. Det förstår jag. Diskmaskiner sparar mycket tid. Den är inte så stor, men perfekt för mig. Hur valde du vilken modell du ville ha? Jag läste om olika modeller på internet och jämförde priser. Många skrev att den här är energieffektiv. Det är smart. Elpriserna är ganska höga nu.
Exakt. Dessutom är den ganska tyst. Ja, det är skönt. Man vill ju inte bli störd av buller. Just det. Titta, den har en snabbprogram också. Det är ju bra om du har lite disk och vill spara tid. Visste du att nästan alla svenskar har diskmaskin? Ja, jag tror det är vanligt här. Det är bekvämt. Jag valde en vit modell, så den passar med köket. Det ser snyggt ut. Har du lärt dig hur man använder den? Ja, jag läste manualen. Det verkar ganska enkelt. Bra att veta. Du måste komma ihåg att fylla på salt. Ja, och sköljmedel också. Eller hur? Precis. Då håller sig glasen skinande rena. Jag gillar att spara vatten. Diskmaskiner gör det bättre. Det är sant. Maskinen drar mindre vatten än handdisk. Och mindre tid. Nu kan jag slappna av efter maten. Det unnar jag dig. Kommer du ihåg första gången vi fick en? Nej! Berätta! Vi bodde i Malmö. Jag och din mamma var så nöjda. Det kändes så modernt då. Nu känns det nästan som ett måste, tycker jag. Tiderna förändras. Teknik gör livet enklare. Jag håller med. Vill du hjälpa mig starta den första gången? Såklart. Det blir roligt. Och vi slipper diska för hand. Vilket fint verktygsrum du har, Erik. Tack, Lina. Jag älskar att snickra här. Har du alltid varit duktig på att bygga saker? Inte alls. Jag lärde mig av morfar i Örebro. Åh, vad mysigt. Berätta mer om det. När jag var liten hjälpte jag honom i hans gamla verkstad. Vi byggde fågelholkar, lagade stolar och målade möbler. Så roligt. Vilket var ditt första projekt? En liten låda för skruvar och spik. Använder du den lådan än idag? Ja, den står faktiskt här på hyllan fortfarande. Jätteroligt. Morfar måste ha varit tålmodig. Ja, verkligen. Han sa alltid, mät 2 gånger, såga 1 gång. Bra råd. Han låter klok. Brukar du ge vidare hans tips? Absolut. Jag visar gärna mina syskonbarn hur man gör. Vad gillar de mest att bygga? De älskar att bygga små bilar av träbitar. Det påminner om gamla slöjtimmar i skolan. Ja, exakt. Slöjd är ett viktigt skolämne i Sverige. Jag brukade sy kuddfodral istället. Det är också kreativt. Alla kan lära sig något i verkstaden. Vad tycker du är svårast när du snickrar? Att få saker att passa perfekt, det kräver tålamod. Behöver man många verktyg? Man klarar sig med hammare, såg, borr och skruvmejsel. Har du något favoritprojekt du gjort? Mitt favoritskap är bokhyllan vid fönstret.
Ja, den tog veckor. Den ser stabil ut. Morfar skulle vara stolt. Ja, jag hoppas det. Han lärde mig också om säkerhet. Är något särskilt att tänka på? Alltid skyddsglasögon när man borrar och sågar. Bra tips. Tack för att du delar med dig, Erik. Tack själv, Lina. Nästa gång kan vi bygga något ihop. Hej! Behöver du hjälp med att hitta en madrass? Hej! Ja, jag har ont i ryggen och söker något bekvämt. Jag förstår. Vilken typ av madrass har du nu? Jag har en gammal ressortmadrass från när jag bodde i Malmö. Okej. Hur länge har du haft ont i ryggen? Ungefär ett halvår. Värst på morgonen. En bra madrass kan göra stor skillnad. Har du provat Memory Foam tidigare? Nej, faktiskt inte. Vad är speciellt med det? Memory Foam formar sig efter kroppen och ger bra stöd. Det låter intressant. Finns det olika fastheter? Ja, vi har både mjuka och fasta modeller. Många med ryggproblem föredrar en lite fastare madrass. Jag tror att jag behöver något fastare, faktiskt. Då rekommenderar jag vår björkmadrass. Varför kallas den björk? Björk betyder björk, ett träd som är vanligt i Sverige. Namnet för tankarna till svensk miljö och god standard. Intressant. Får jag provligga den här madrassen? Självklart! Ta av jackan och känn efter i några minuter. Tack! Oj, den känns väldigt annorlunda mot min gamla säng. Det tar ofta lite tid att vänja sig vid en ny madrass. Behöver jag en speciell kudde också för ryggen? En ergonomisk kudde kan hjälpa mycket mot smärta. Vill du att jag visar några kuddar som passar till madrassen? Ja, gärna. Jag sover ju helst på sida. Då rekommenderar jag en lite tjockare kudde för nackstödet. Bra. Nej, det visste jag inte. Tack för tipset. Visste du att svenskar byter madrass var 10:e år? Nej, det visste jag inte. Min är nog 12 år gammal. Då är det verkligen dags att byta. För bättre sömn. Ja, det känns så. Jag tror att jag testar din rekommendation. Jättebra! Vill du ha hjälp med beställningen här och nu? Hej! Behöver du hjälp att hitta något speciellt idag? Hej! Ja, jag vill gärna plantera ett fruktträd i trädgården. Vad trevligt! Har du tänkt på vilken sorts frukt du vill ha? Jag är osäker. Jag gillar både äpplen och päron. Båda är bra val. Har du mycket sol i din trädgård? Ja, platsen där jag vill plantera får mycket sol. Perfekt! Fruktträd trivs bäst där det är soligt. Hur stor plats har du till trädet? Jag har ungefär 5 meter till grannen. Det räcker för de flesta sorters fruktträd. Bra.
Behöver trädet mycket vatten? I början ska du vattna ofta, särskilt på sommaren. Okej, hur ofta ungefär? 2-3 gånger i veckan första året räcker. Förstår. Hur lång tid tar det innan trädet ger frukt? Oftast får du frukt efter 2-3 år. Det låter fint. Kan jag plantera trädet nu på våren? Ja, våren är en perfekt tid att plantera fruktträd. Finns det olika sorter av äppelträd? Ja, vi har både svenska sorter och internationella. Svenska sorten Aroma är populär här i Uppsala. Jag har hört om Aroma. Är den lätt att sköta? Ja, den är tålig och ger goda äpplen på hösten. Hur hög blir ett sådant träd? Ett aromaträd blir ungefär 4 meter högt. Det passar. Behöver det beskäras ofta? Lite beskärning varje vår hjälper trädet att må bra. Du kan också fråga oss om beskärning när det är dags. Tack! Kan jag plantera det direkt i jorden? Ja, men blanda gärna jorden med kompost först. Okej. Kompost gör alltså jorden bättre. Precis. Kompost ger näring så trädet växer sig starkt. Tack för all hjälp. Jag tar gärna ett aromaäppelträd. Det gör ett bra val. Jag hjälper dig att välja ett fint exemplar.